Jo då, jag minns datumet precis faktiskt. Det var den 3 december 2016. Jag minns det för jag kommer ihåg att Arvid Ingve var hälsa på mig. Jag hade fått låna ett nytt munstycke av honom. Hur som helst, vi var på väg till ett storbandsgig. Helt vanligt, ingenting konstigt, vilket som helst. Och ett bra band. Bra sektion. Det var jag, Arvid och Hampus, minns jag. Och det är egentligen ingenting att säga om det som hände innan. Jag menar, det var trevligt, det var en trevlig bilresa. Vi drack kaffe, vi hade fika. Det var långt att resa, minns jag. Det är egentligen det enda jag minns innan händelsen inträffade. Jo då, trevlig resa, absolut. Hade jag vetat det jag vet idag hade jag inte kallat det en trevlig resa. Men jag hade nog aldrig kunnat gissa vad det var som skulle bli mitt fall och för alltid förändra mitt liv på ett sätt jag aldrig hade kunnat förutspå. På ett sätt jag aldrig hade önskat. Person man kunde ha ett samtal med. Men det var ju här i källaren allting gick åt pipsvängen. Han har inte varit detsamma sedan han klev ur turnébussen och kom fram här i Swing Society i Uppsala. Jag saknar honom även fast han faktiskt fortfarande finns. Men han är inte sig lik. Det bästa med Johan är att det bästa med honom är att jag klarar inte det. Tja Erik! Tja! Ja. Hörru, har du sett min kavaj någonstans här? Ja. Hur kan du räcka ner? Ja visst.
Tack. Det går bra. Det går bra. Jag tar på mig kavajen. Jag tar på mig kavajen! Take me into your arms. Don't.